I höstas såldes det anrika auktionsföretaget PS Auction till private equity-bolaget NVI och kulturkrockarna mellan riskkapitalisterna och ägarfamiljen var ett faktum. Ett stort steg att sälja familjeföretaget. Nej, nej. Mentalt så är det lite jobbigt. Men det har gått över nu. Auktionsföretaget PS Auction är företaget som sålde Götaverkens gamla kranar, hjälpte dåvarande Banverket att sälja utrustning efter bygget av tunneln genom Hallandsås och sålde bilar efter storkonkursen i Saab Automobil. Dessutom har man sålt industrimannen Torsten Krygers gamla båt. Det är allting från ubåtar, flygfält, skeppsvarv, det är svarvar, billiga grejer från Kina, nappflaskor, det är radiatorer. Och man är väl insatt i det, det är någon slags spelregler som det gör. Man vill ju vinna spelet. Men den stora drivkraften är, och det vet, tycker våra kunder, man vill göra ett fynd och det gör man ju här på auktionen. Förra året var ett rekordår för PS Auction, men försäljningen till NVI gjordes inte för pengarnas skull utan för att snabbare utveckla bolaget. Nu, dåvarande ska vi säga ägarna vid början på 2000-talet. Så det har varit väldigt mycket familjärt, man har kunnat snabbt beslutsprocessen. Jag kom in 2013, slutet där, och jag kom ju från till stora bolag som eBay och sånt. Så det här var ju liksom en helt annan värld för mig då. Men det jag har liksom lärt mig att gilla den världen och snabba beslut. Men den har också sin begränsning att när man ska ta nästa steg så behöver man annan typ av kompetens, en styrelse som kanske har lite annan utblick. Och det är svårt att växa in organiskt. Så att när vi tittar på det, och jag, framförallt jag själv, så hade jag en diskussion med ägarna. Det är kanske dags för oss att ta nästa steg och då kanske vi ska göra med en kompetent partner. De vi landade med då var NVI som vi jobbar med nu sedan september. Och hittills har rätt mycket nya roliga spår på gång där. Bolaget grundades 1958 under namnet auktionsfirman Pettersson och son. Det är ett klassiskt familjeföretag som engagerar hela Svenljunga där bolaget har sitt huvudkontor. I början av 2000-talet tog auktionsmannen Lars Liljedahl över. Han har drivit bolaget fram tills i höstas. Vad är den största skillnaden med att vara ägt av NVI jämfört med att vara ägare själv? Egentligen är ingen skillnad, det är bara mentalt. Det är där det sitter. Annars allting annars får ju Per där borta hand om. Och det har jag haft lagt lite tid på det här med känslor. Det är kanske då de private equity-bolagen. De ser ju bortom. Nej, men det här är ju business så vi ska ha vinstmarginaler och det här. Jag har verkligen försökt att det måste vara bra kommunikation och man måste förstå att det finns ett hjärta i den här verksamheten också då som man måste ha med sig. Och att man gillar varandra helt enkelt att jobba. Och så det är en sån förståelse som måste uppstå då från private equity-sfären. Omvänt så måste man nu förstå från familj ägare att det måste ordning och reda. Det är bra. Ett bolag som NVI kan ju titta på 10-20 bolag och göra utvärderingar och göra det mycket snabbare och professionellare. Ett viktigt verksamhetsområde för PS Auction är konkursauktioner och när coronapandemin slog till så trodde man att det skulle bli många konkurser, men så blev det inte. Däremot har bolaget fått ett enormt uppsving på grund av den ökande e-handeln. När svenskarna e-handlar men ångrar sig så går returerna direkt till PS Auction som säljer dem på auktion. Vad är det som kommer in mest utav? Nu har det ju kommit mer och mer den här typen av produkter. Data, tv, spel kommer mer och mer. Men fortfarande är de här batteridrivna maskinerna och verktygen, det är storsäljare. Det kan vi sälja hur mycket som helst. Och vi har bra varumärken som kommer in här helt enkelt. Men det allra viktigaste i en försäljningsprocess av det här slaget handlar varken om de ökade rapporteringskraven eller tillgång till experter på bolagsutveckling. Vilka är dina bästa tips till någon som vill sälja sitt familjeföretag, till exempelvis ett riskkapitalbolag? Är du beredd på att sälja? Den frågan måste du som ägare ställa. Och varför vill du sälja? Är det för att du vill få massa pengar på banken eller vill du se någon utveckling? Man måste verkligen bottna den frågan då liksom. Och nummer två då, när du väl säljer, ska du vara med då? Hur vill du engagera dig liksom? Du kan inte vara med passivt utan som ett private equity förväntas ändå ett aktivitet från att man inte bara sätter sig i baksätet. Även om man då ägarna sitter där. Så där måste man också bestämma sig. Och sen egentligen att sätta ut en tid, hur länge ska jag vara med liksom? Det tror jag också de tre sakerna att man tänker till på det.